Studio Kalmar FF presenteras av Unisport, Ålems Sparbank. Studio Kalmar FF är tillbaka. Ingen vila, ingen ro. Hej Peter, hej Marcus. Hej. Tjena, tjena. Vad händer Marcus? Oh. Händer det någonting eller? Ja, nu är det full fart på alla breddgrader tänkte jag säga. Folk är helt vansinniga. Vad är tränarna? Vad är spelarna? Vad händer liksom? Nej, men nu säljer vi julannonsen och julkalendern. Nej, men det är full fart på alla plan. Jag tror Jörgen har fullt upp, eller jag vet att Jörgen har fullt upp. Kontoret har fullt upp, så vi går nog på högvarv nu inför julledigheten för att stänga ner allting på bästa sätt. Vi ska prata mer om det och framför allt också såklart tränarfrågan som vi ska få prata om. Peter, vi pratade lite innan här om att allsvenskan känns hetare än någonsin. Ja, det känns ju att den fortsätter liksom åt det här hållet. Ja. Intressant. Det var väl att snacka lite grann om. Jag tror också, det är min egen lite hobbyanalys hemma, liksom, att man, den här internationella fotbollen har växt till så enormt stor så att den är svår att greppa idag tycker jag. Och då tror jag man söker sig någonting annat, något som ligger lite närmare en själv. Exakt. Och då fyller allsvenskan ett jäkla stort behov där. Verkligen. Och intresset har ju liksom ökat på alla håll och kanter om man tittar på som Djurgården nu som säljer sina säsongskort. Det går ju som tåget. Och även de andra två Stockholmsklubbarna. Så att det gäller väl att haka på där, Marcus. Mm, absolut. Och den trenden har vi ju ändå sett någonstans, även i Kalmar. Vi kan prata om det sportliga resultatet såklart också, men det är ett ökat intresse. Ja, nej, men vi såg det på alla parametrar under 2022. Och det är viktigt, som Peter säger, att vi kommer rätt in i 2023 också. Och när det gäller allting rörande årskort och publiksiffror med mer. Så att, nej, men det är väl spännande och kul att få vara i den här verksamheten, den här branschen i den här tidpunkten. Och då är det så oerhört viktigt att vi också finns till och berättar vad som händer när det inte spelas fotboll. För det händer ju saker bakom kulisserna hela tiden. Mm. Allt kan vi inte berätta om, men lite kanske. Ja, absolut. Vi har ju en chefscout, Peter Svärd, som har varit nere i Elfenbenskusten och Ghana. Nu är du inte där, Peter. Nu är jag på hemmaplan. Ja, nu är du på hemmaplan. Men hej Peter och välkommen till Studio Kalmar FF. Tack så mycket. Berätta lite för oss, vad har du gjort i Elfenbenskusten och i Ghana? Nej, men vi har ju försökt förstärka relationerna med ytterligare möjligheter att rekrytera spelare. Och den här gången har det varit mycket fokus på yngre spelare mot akademin som sen ska kunna växa in i en A-lagsmiljö. Jag har besökt lite olika akademier och tittat på mycket matcher, träffat de personerna på plats där nere som är våra kontaktytor och som kan hjälpa oss och få ingång och tillgång till bra miljöer och potentiellt bra spelare. Hur länge var du där nere? Jag var på resa på 10 dagar. 5 dagar i Elfenbenskusten och 5 dagar i Ghana. Hur många matcher hann du se? Ja, det blev många. Det var lite olika upplägg i Ghana under den perioden där, så var det ju 2 dagar med en turnering med 7 matcher per dag. 4 på morgonen tidigt och 3 stycken på kvällen sent. Och sen var det då möte med spelare och tränare och andra personer för att utveckla relationerna och också få träffa spelarna personligen och se dem i ögonen och berätta om Kalmar FF lite grann. Du sa att du har träffat eller varit på besök flera akademier. Är det fler än 2 alltså? Ja, man kan säga så här. Upplägget i Ghana var ju att där var det ju akademier och lag från första divisionen som spelade mot varandra. Och där var det ju mer, så att säga, kontaktpersonerna där nere hade anordnat en turnering. I Elfenbenskusten så var det ju besök på ASEC Mimosa som är en upparbetad akademi med franska tränare med franskt ägarskap tillsammans med ivorianskt ägarskap. Där. De har en lång tradition att utbilda unga spelare under lång tid. Och där i den akademin så är det liksom involverat skola, boende, träning på dagtid så man befinner sig på plats där under 6 av veckans 7 dagar och åker hem på helgerna till sina familjer. Skiljer sig akademierna mycket åt? Ja, det är väldigt stor skillnad. Just ASEC Mimosa är väl en av de mest välutvecklade akademierna i Afrika-regionen. Och där är det ju liksom sedan lång tid tillbaka, över 20 år tror jag,
har de ju haft den här, det här upplägget där de jobbar med spelare mellan 12 och 18 år. Och jobbar med att göra dem till professionella spelare som får möjlighet att kunna spela i Europa. Om du jämför de akademierna du har sett där nere jämfört med det vi har i Sverige, kanske framförallt Kalmar FF, vad är den stora skillnaden? Nej, men vi har ju i grunden jättemycket bättre förutsättningar när det gäller planer och möjligheter. Där nere är det ju ett sätt att lyckas med sitt liv, och där hungern är oerhört stor och drivkraften är väldigt stor från spelarna. Just ASEC Mimosa ger dem också en möjlighet kopplat till att de får en vardag med skola och struktur som ytterligare ger dem en bra bakgrund när de ska ut senare i livet. Kanske i fotbollen eller kanske någon annanstans i världen. Det här med franska influenser, vad betyder det för kvaliteten på den akademin i Mimosa? Ja, men det man kan säga är så att infrastrukturen kring den ASEC Mimosa akademin innebär att de har ju ett tränarskap från 12 till 18 år som är franskt, och det är franska på olika sätt meriterade tränare, så att man vet att deras fotbollsutbildning är mer åt det europeiska hållet. På många andra akademier så är det också bra, men det är mer situationsanpassat, tillfälliga lösningar, mer kortsiktiga försök att utbilda spelare. Och det är väl den stora skillnaden egentligen, att ASEC Mimosa har mycket långsiktiga strategi. Om du sammanfattar den här resan då, vad är det du kommer hem med? Nej, men jag kommer hem som vanligt när man har varit där nere med mycket intryck, mycket potential och möjlighet för oss att kunna vara en del av en eller några spelares utveckling framåt förhoppningsvis. Och det är väl någonting som ligger i pipeline och som jag, Jörgen och Jens har mycket diskussioner med, så får vi se hur det landar i nästa väg. Vad blir nästa steg då? Ja, men just den här diskussionen mellan mig och Jörgen och Jensa just nu, och sen är det ju i så fall nästa steg är ju att få se dem på plats i Kalmar om vi väljer att gå den vägen just nu. Hur ser tidsramen ut? Om ni väljer den vägen? Ja, om vi väljer den vägen så är det väl i så fall under 23 som man kommer att kunna se några spelare på plats i Kalmar och träna. Och det är ju främst mot akademin till att börja med. Det är inte tänkt mot A-laget i det korta perspektivet. Om vi lämnar Afrikaspåret lite och pratar lite om det som händer här och nu runt omkring föreningen. Finns det någonting du kan ge oss, vi som suktar här efter nyförvärv och nya tränare? Hur går arbetet kring rekryteringsfrågan i övrigt? Ja, men det är så Marcus sa att Jörgen lägger ju ner ett oerhört stort arbete kring det just nu. Och kopplat till att vi ska rekrytera en ny tränare så pågår ju de processerna parallellt och kanske lite avvaktande på spelarsidan kopplat till att vi gärna vill ha med ett nytt tränarnamn i de diskussionerna när det gäller spelare. Samtidigt så har vi en kontraktsituation som också pekar i en riktning som ser bra ut, men där vi säkert kommer att göra en del kompletteringar. Vad ser du som nödvändigt just nu då att titta på och plocka in? Ja, men som jag sa tidigare här så är det ju parallella processer kopplat till tränarrekryteringen och spelarrekryteringen. Så just nu så handlar väldigt mycket om att vara väl förberedd på de saker vi vill göra och tänker oss göra när vi väl är klara med tränarrekryteringen. Nu har ju tidigare i alla fall talat om att ni vill ta in en forward, en liten annan typ av forward, som ett arbete som börjar tidigare naturligtvis. Hur långt har ni kommit där? Kan du säga något? Ja, men där är ju en process igång med att titta på forwardspelare som har lite andra egenskaper än det vi har haft nu. Och den startar vi ju tidigt tillsammans med Henrik att diskutera den positionen. Oliver Berg har ju försvunnit, det känner ju alla till, och gått till Djurgården. Och där har också Jörgen sagt att ni ska plocka in någonting, men att man då kanske får ta någonting som är lite mer färdigt. Har ni börjat det arbetet, eller hur långt har ni kommit där?
Ja, men vi har ju väldigt långt gångna shadow team där vi har färdiga spelare i olika positioner. Sen blir det ju också när vi tittar på spelsätt och spelprofil en diskussion med en ny tränare kopplat till var vi ska prioritera insatser när det gäller etablerade spelare. Tack så mycket Peter Svärd och tack för intressanta reflektioner. Bra jobbat. Du får komma tillbaka hit till Sturkammer för att få berätta mer om ditt arbete ute på fältet. Det gör jag gärna. Det är trevligt att medge lite grann. Eller delge lite grann av det vi gör ute. Och jag kan bara säga det också liksom, kopplat till rekrytering. Det är väldigt viktigt att ha med sig liksom, spelsätt in. Vi har sett att det har varit viktigt i de rekryteringar vi har gjort under de här två åren och veta liksom, vad är profilen och vad är de viktiga egenskaperna som vi vill ha. Så därför är det viktigt att de här processerna får ta den tiden det tar och vi ligger långt framme med vilka spelare vi vill ha, men det måste också kopplas på en tränare som också har. Tack så mycket Peter. Vad säger vi om det här? Jag vill ändå stanna vid lite. Vad din analys? Det är mycket processer. Ja, det är mycket processer. Ja. Det är en mardröm för oss som vill ha svar. Då vänder vi oss till dig Marcus. Vad sker? Nej, men det Peter vidrörde och det jag pratade om tidigare, att vi är extremt noggranna i en process som vi gör med tränare. Vi vill att du sprätt på flera plan. Dels hur man är som vilken spelmetodik vi tillämpar och att det passar in givetvis också utifrån personlighet. Så att det är en helhet. Därför är det bättre att ta kanske en vecka längre än att en vecka snabbare för att verkligen känna att det här blir rätt. För det är en så viktig position i föreningen totalt sett. En sak som vi ändå måste prata om, och det är ju kopplat lite till det du var inne på med Oliver Berg som då alltså gjorde sin sista match för Kalmar FF mot Sundsvall. Kommentar? Oliver Berg bort? Naturligtvis inte bra. Nej. En av allsvenskans bästa spelare. Förmodligen är bäst i just den positionen. Jag ser ingen annan liknande spelartyp som Oliver Berg i något annat allsvenskt lag som jobbar som han gör, som han hur han kan agera på en fotbollsplan, att det här flytande rollen han har haft i Kalmar FF har ju varit lite specialanpassad för honom naturligtvis, men det finns ingen annan som heller som har tagit den på det sättet och används på det, för han gör ju så mycket nytta på alla sätt och vis, inte bara som fotbollsspelare utan som ledare, så att han kommer ju lämna ett gigantiskt hål efter sig och det blir ju inte lätt att hitta den spelaren som kan axla en Oliver Berg-roll. Det tror jag blir svårt, så man kanske får hitta en modifierad typ som kommer hit som kanske ligger åt det hållet, eller någon oupptäckt då, som kanske, som Oliver då när han var i Sundsvall, det var inte många som såg den potentialen i honom där och då, även om det fanns tendenser när man såg honom spela, så var det ju ingen av toppklubbarna som var intresserade utan. Utan det var ju då Henrik Rydström och i första hand då till Sirius var ju tanken, men som tur var då så flyttade ju Henrik hit och fick med sig Oliver, så att man får vara tacksam att han tog två år här och uträttade det han gjorde. Men det är ett arv som ska tas hand på ett bra sätt. Såg du det komma? Att han skulle lämna? Ja, lite grann när Henrik stack så tror jag att risken ökade dramatiskt, tyvärr. Inte så att de är hopväxta på det sättet. Men sen finns det väl också en attraktion naturligtvis när en större klubb kommer in och är intresserad och kanske kan erbjuda något helt annat, framförallt i löneväg då. Och sen vet jag inte om det fanns någon social aspekt med i det hela paketet också. Och det gör ju det klart att då blir det intressant, självklart. Bra spelare blir alltid attraktiva. Vad säger du Marcus Oliver Berg? Hur tycker du att den landade? Det är såklart ett stort avbräck för Kalmar FF, men hur tycker du det mottogs av fansen? Nej, men nu hade jag ju förmånen att prata med Oliver själv och jag vet hur fantastiskt tacksam han har varit för den tiden och han var rörd på riktigt när vi pratades vid. Det är en fantastisk kille utöver planen, måste säga. Det är på alla sätt en stjärna. Nej, men jag tycker att det landade väl så bra det kan göra utifrån att han faktiskt lämnar oss då. Sen har man ju, det var någon som sa att jag är emotionell. Ja, jag är emotionell när man träffar bra och trevliga människor som man trivs med. Det är klart man tycker det är tråkigt. Så är det ju.
En klen tröst är det kanske inte, men det har ju talats om en ganska god ersättning för Oliver Berg. Vill du kommentera det? Vad innebär det? Nej, men utifrån hans kontraktslängd kvar hos oss med mera, och så är vi nöjda. Super. Vi lämnar Oliver Berg och vi måste väl ändå prata lite mer om tränarfrågan, för det känns som att vi är nyfikna. Det är kopplat till det vi pratade om innan med hypen. Det har nog aldrig spekulerat så mycket kring en tränarfråga i Kalmar FF, Peter. Vad säger du? Nej, nu är minnet kort. Men, men det känns som att det är ett läge också där det blir extra intressant mot bakgrunden av att Kalmar FF har gjort två väldigt bra säsonger. Och med vilken tränare man har haft i den positionen, så tror jag det gör att intresset ökar ju naturligtvis ännu mer. Alltså föreningen ska alltså ersätta allsvenskans bästa tränare. Både 2021 och 2022 enligt mitt sätt att se det. Och det är ju inte helt enkelt. Och därför tror jag också att intresset blir jättestort för att se vem som skulle kunna komma och fylla upp de här dojorna som Rysum har lämnat efter sig. När kan vi ha en tränare på plats? Vad är tidsramen? Nej, men Jörgen gjorde ett uttalande idag som är i den linjen där vi är. Det är någonstans en vecka till 10 dagar, så var hans prognos på det. Sen är det två parter som kommer överens, men liksom, vår ambition är att landa ner där någonstans. För att ta tid inför nästkommande säsong att få ihop det. Det är också som Peter vidrör i samtalet att också titta på de sista nyförvärven utifrån vilka vi ska placera in där den nya tränaren delaktig i den processen. Det kommer inte bli enkelt att hitta en ny Henrik Rydström. Det tror jag är nästan omöjligt. Men jag tror det är viktigt nu när man går in i den här rekryteringen att man hittar någonting som ligger i linje med hur Henrik Rydström har jobbat. Och inte, då pratar jag inte bara om hur han har jobbat med laget i matchsituationer, utan hur han har löst vardagen. För där tror jag det är jätteviktigt att det kommer in någon som har pedagogiska färdigheter som kan fortsätta det här arbetet som är iscensatt. Och jag vet, precis som många andra, det är ju inte bara Henrik Rydström som har gjort det, det är flera andra. Men jag tror att det är viktigt att man hittar den typen av tränare, typen av ledare som har samma ambitionsnivå, som har det här drivet, som vill utveckla, som vill framåt och som naturligtvis är trogen den spelidé som har satt sig. Det tror jag är viktigt. Och framförallt också tror jag det är viktigt för föreningen över tid nu att hitta någon sorts kontinuitet på tränarsidan. Det har varit väldigt stor omsättning på tränare. Det är alltså 8 huvudtränare på lika många säsonger. Och där den längsta perioden är 2,5 år. Mm. Jag tror det är viktigt. Nu kommer man inte få någon Nanne Bergström-sessioner på 11-12 år som det var. Det tror jag inte. Men det skulle vara bra, tror jag, för föreningen att utveckla det här i lugn och ro nu. Hitta en tränare som är beredd att stanna här ett tag. Men då får det inte gå för bra tydligen. För då är de där och norpar dem direkt. Så att det är en svår balansgång naturligtvis. Finns det sådana tränare idag? Jag tänker att det är lika mycket omsättning som det är på spelare idag. Är det någonting vi kanske behöver vänja oss vid även på tränarsidan? Ja, det tror jag. Absolut. Det är en mycket större rotation idag på alla plan. Det håller jag med om. Men jag tror att det är svårt att hitta någon. Jag har försökt skanna av den svenska marknaden. Försökt hitta någon som är på ungefär samma sätt som Henrik Rydström. Hur han tänker fotboll. Och det är inte lätt. Däremot så tror jag det är viktigt kanske att det kommer hit en tränare som har den här ambitionen i sig. Att jag vill mycket, inte bara med det här laget. Jag vill också utvecklas som tränare, som Henrik tycker jag har varit duktig på. För han har ju utvecklats som tränare samtidigt som han har tränat spelarna. Så det är ett jobb att göra och hitta rätt. Och därför är det bra, tror jag, att det får ta lite tid. Och den tränaren, för det blir ju en tränare, vem den blir, kommer ju till en trupp som kom 4 i allsvenskan och ja, där vi vet nu att Oliver Berg har lämnat som var en av tongivande spelare. Men är det inte en bra trupp man har fått över? Jo, givet att resten stannar då. Ja. Och att man kan komplettera, ersätta Berg på ett vettigt sätt och få in kanske en ny forward då, med en annan typ som man har pratat om. Och kanske ytterligare någon komplement här och där. Så det är en väldigt bra trupp att jobba med. Centrallinjen var ju kvar efter 21 som tur var. Nu försvann ju en pjäs här då med Oliver ur den centrallinjen, så att där måste man ju hitta rätt på något sätt. Men samtidigt så finns det utvecklingspotential i flera av de här spelarna som har kommit till föreningen som har lyckats väldigt bra. Men jag tror det finns ytterligare någonting att plocka ut av det här gänget. Så det gäller nog att försöka behålla de här som är här nu och
man sitter väl och tittar och väntar nu på vem är det som kommer in. Det är väl så spelare tänker. Det är så, va? Det är så det tänker. Avslutningsvis, vem blir den bärande spelaren nästa år av de som finns kvar? Vem får komma ta mest ansvar? Eller behöver ta mest ansvar? Ja, jag tror att spelare som Sjöstedt, Sätra har ju varit viktiga. De kommer bli ännu viktigare. Ricardo naturligtvis, självklart. Kalle Gustafsson har ju tagit steg i just ledarrollen. Jätteviktigt. Sen hoppas jag också att en sån som Simon Skrabb får lite utväxling rent sportsligt också, så att han tar det här sista klivet till den nivå som vi vet att han kan hålla. Och han blir också kanske en mer ledande spelare. Kanske får en annan roll nu när Oliver är borta. Vi får se. Där någonstans. Bara ett inlägg där. När vi nu pratar om tränare och profilen på det, så är det ju precis som Peter beskriver, utifrån hur vi vill att en Kalmar FF-tränare ska vara, så är det just den pedagogiska delen ska vara en viktig del. Vi har ju tillsammans liksom satt upp en spelmetodik som Henrik har varit med och utvecklat. Den ska vidhållas. Så att det finns egentligen det du säger. Det jackar i rätt bra. Därför är också processen så viktig att vi tar och tar den tiden tar. Utifrån att det ska faktiskt vara ett ämne som passar in i vår modell. Utifrån hur vi ser på fotbollen. Och det är det Jörgen, Jensa och Peter Svärd jobbar stenhårt med. Och där känner jag mig i dagsläget trygg. Och jag är helt övertygad att det kommer bli jättebra. För det är lite lustigt i omvärlden just nu. Så känns det som att alla tror att Kalmar FF ska krackelera. Exakt. Bara för att Henrik Rydström har lämnat. Och det är ju ett jättehål naturligtvis. Men det är liksom så smalt är ju inte fundamentet. Nej. Det är betydligt större än så. Det finns ju en större platta att stå på, liksom, att luta sig mot. Och det är som Jens har sagt vid något tillfälle. Liksom, det får gärna bli sprickor i det här fundet, men det får inte krackelera. Och där har inte föreningen hamnat i, tycker jag. Utan det här är ju en process, och det här är någonting som andra föreningar har fått leva med. Andra föreningar har ju tappat jättebra tränare. Måste ersättas. Ibland blir det ju 100% ett träff, men jag tror också det att noggrannheten där är jätteviktigt, att man liksom sitter lite lugnt. Det är inte så okej, Rydström, Berg bort. Ja. Men man kan ju säga så här, man kan bara dra parallellen till efter kvalet mot Jönköping, var vi stod då som förening och var vi står idag. Det är klart att när vi gick ur den säsongen så var vi jätteglada att vi var kvar i kvalet, men vi stod ganska tunna på ett sätt. Mm. Där är ju hela organisationen och föreningen stort betydligt stabila på alla håll och kanter. Och det finns en tydlighet vad vi vill och vart vi ska. Mm. Det tycker jag känns fantastiskt bra. Vi lämnar sporten lite grann och pratar mer om det som händer på kontoret. Henrik sa till mig innan precis, Andersson, kommunikationsdirektören kallar vi honom, att berätta att det händer mycket grejer. Jag gick igenom omklädningsrummet, där var det ju liksom helt dött. Var tomt. Det var nedpackat, det var nästan lite halvdeprimerande att gå igenom. Städning. Ja, jag menar det. Nej, men det låg saker i såna här svarta soppåsar. Lite så. Det känns inte bra. Det var superdeppigt, men det är en annan aktivitet, en våning upp kan man säga, där ni sitter. Vad händer? Ja, men det är full fart. Jag menar, vi har pratat om sporten, Jörgen, Jensa och Peter, det är full fart på alla kanter där. På sporten är det ju, eller på kontoret är det ju samma sak. Vi ska stänga ner det året. Vi har mål vi ska uppnå på marknadssidan, vi har mål vi ska uppnå. Så liksom, det jobbar vi mot stenåt. Och där får jag ju vara lite med den syltburken, och sen är jag med den tränarbiten och spelarbiten, den syltburken. Så det är ganska kul faktiskt. Vad landar nu den totala omsättningen på 2022, om du får gissa, spekulera? Nej, men det är 70 plus. Alltså det, vi får se där lite grann sista av. Nej, men det kommer bli bra. Ja. Når ni era säljmål? Det är det vi fightas med. Jag satte upp en ganska högt säljmål jämfört med föregången på marknadssidan. Vi kämpar. Så om det finns några företagare ute som får samtal från Dennis eller Henke angående en julkalender eller en julan, så säger jag. Det blir bra. Nej, men det är det vi gör. Och, nej, men det är kul. Det är kul med energi och det är kul med att det händer saker. Vi har också fullt upp i eventkonferensdelen. Det är mycket konferenser nu inför jul. De avslutar saker, julbord med. Så det ser bra ut. Har Tillväxtverket ringt? Nej, jag är så här kluven nu, Peter. Jag vill, ska de ringa nu eller jag får besked från förvaltningsrätten? Ja, förlåt. Vill jag ha det nu eller vill jag ha det i februari? Jag kan lugna dig med att de kommer inte ringa på ett år ungefär. Ja, jag har inte. Då ser vi det som potentiell uppsida 2023 då. Ja, okay. Men däremot kan jag säga, det är kanske inte många som vet det, men det är ju faktiskt så att Kalmar FF driver sin egna konferensanläggning. Ja. Det är rätt häftigt. Jag tror att vi är väl nog det enda allsvenska laget som har en ren liksom konferensanläggning i egen regi, så att säga, i ett eget
Jag vet inte om det är så, men vi kör det i en skiva. Det är ingen som kommer faktakolla det ändå. Nej, men det är faktiskt spännande. Och i år är ju första året egentligen utan pandemin, om man bortser från de första månaderna, var lite stökigt. Så nu ser vi igen potentialen i det. Och det finns ju faktiskt en potential där vi skulle kunna gasa mer. Jag sa ju vid medlemsmötet tror jag att vi skulle öka ytterligare nästa år. Det kommer vi göra. Och här kommer ett inspel på det, fakta, som vi glider lite ifrån ämnet. Men man pratade väldigt mycket efter pandemin om att konferensbranschen skulle dö helt och hållet. Att de här fysiska mötena var ute och det var man skulle styra mycket digitalt. Men det visade sig inte alls stämma. Alltså konferensmarknaden går bättre än någonsin. Yes. För att många just jobbar hemifrån och när man väl träffas så behöver man träffas. Och då behöver man träffas längre och då träffas man kanske inte i sina ordinarie lokaler utan man vill ha en extern lokal för att man ska festa till det lite. Kanske lokalen inte ens finns kvar längre, den man satt i innan. Nog om det. Men mer händer också. Jag fick höra en fågel viska i mitt öra om att det uppdateras en grafisk profil. Vi har valt att titta på vår grafiska profil och försöka att uppdatera den till 2022. Vilket vi tog hjälp av vår reklambyrå Wilson att liksom titta på det på ett bra sätt och försöka ta fram liksom en ny grafisk profil. Sen har vi också valt att titta på vårt emblem. Historiskt sett så har Kalmar FF valt att göra små justeringar på emblemet var tionde år ungefär. Så vi har valt att titta på det nu och kanske göra någon justering som vi kommer visa på medlemsmötet den 19:e för att se vad våra medlemmar tycker om den justeringen. Inga stora justeringar, det är små justeringar, men det är för att göra den lite mer lätthanterlig när vi jobbar med tryck och digitala sådana saker. Då. Så det är ingen revolutionerande, det är ingen Frölunda-variant. Nej. Det är samma, fast snyggare kan man säga. Utvecklar du den här på tröjan? Nej. Det är ju så med en förening att det blir, precis som du säger, många tolkningar av ett emblem. Och nu ska ni få en mer liksom... Ja, och medlemmarna får säga sitt. Ja, det är viktigt. Det är ju viktigt. Någonting mer då? Nej, men då kan vi gå in på medlemsmöte den 19:e. Och sen före medlemsmöte kör vi en liten julkväll som börjar 16:30 här på Guldfågeln. Kommer ha lite erbjudande och lite kul grejer och lite glögg och pepparkakor och sådana saker vi brukar ha. Det är trevligt. Och då kommer sälja saker till bra priser. Så välkommen. Kalmar FF med hjärtat är också en punkt som vi måste beröra. Ja, faktiskt senast idag satt jag själv i utbildning med kvinnojouren där de utbildar oss i det här sabba stämningen, våld mot kvinnor och hur vi som medmänniskor i samhället kan se till att det minskar helt enkelt. Jag fick en siffra som gjorde mig så här brydd idag och den jag har hört den förut men jag blir lika brydd varje gång jag hör den, att någonstans med 25-30% av våra kvinnliga i befolkningen har utsatt för det. Och under detta år så är det 24 stycken som har blivit mördade på grund av våld i nära relation då. Så det är ett ämne som vi behöver plocka upp, vi behöver prata om, vi behöver få ut budskapet och vi kommer att prata mer om det med våra medlemmar, med våra partners, för det är någonting där vi alla kan bidra på något sätt. Jätteviktigt. Vi fortsätter även 23 då? Absolut, det fortsätter även 24. Det var därför vi gick in i det projektet tillsammans med kvinnojouren, att liksom bygga någonting där vi verkar över tid, inte gå in och liksom sätt upp en vepa och sen är det klart. Utan det här ska leva under längre tid så vi verkligen kan göra skillnad. Vi utbildar våra ledare, våra spelare 2-3 gånger om året. Och det kan aldrig sluta. Tyvärr. Det behövs. Och jag hoppas att fler föreningar kan haka på det tåget. Jag hoppas att fler företag hakar på tåget. Och att vi tillsammans förändrar hur vi ser på oss själva lite grann. Och Erik Isaksson pratar om detta i Nyhetsmorgon. Ja, TV4 Nyhetsmorgon där, tillsammans med Pernilla från Kvinnojouren i Kalmar. Tycker jag var jätteglädjande för att lyfta upp ämnet och få nationell spridning på det också. Snyggt. Och sist, men inte minst, när släpps säsongskorten? Oh, den blir fina grejen. Julhandel och folk bara kräver ju. Det glömde jag säga. Det är klart att säsongskorten släpps på tisdag. Ja. Och ni som har säsongskort idag får ett vykort hem i brevlådan antingen i morgon eller på måndag. Rörande e-förnyelse då. Och sen på givetvis på julklappskvällen där så kan man ju teckna sitt säsongskort eller teckna om det. Hur många säsongskort ska ni sälja i år? Vad är målet? 23. Ja, 23. Ja, det vore ju fantastiskt att komma upp i 3000, men i alla fall dryga 2600. Vad hade vi förra året? 2500 ungefär. Ja. Spännande. Underbart. Ja, kul. Ska vi ta det så eller? Ja, tycker jag. Jag tycker det. Låter bra. Och så fort vi vet någonting om något så kommer vi har ju jour, jag och Peter och Marcus, så vi släpper allting och kommer hit direkt och då lägger vi ut. Men än så länge får vi sitta lite tajt till och vänta på tränare och eventuella spelare, men det kommer va? Ja, det kommer. Det gör det va? Ja. Tack så mycket för att ni har kollat och lyssnat på Studio Kalmar FF. Ha en alldeles underbar kväll. Hej! Studio Kalmar FF presenteras av
Unisport. Ålems Sparbank.